God kveld og velkommen til høtlene av Kambsdali. Her til kveld 8 dyster og i Meistaradeildini til monnum. Heter en Flogbóltsdystur i middelen UF og Fleyr. Line av første og ørenplass i Meistaradeildini. Og løtene Fleyr 8 lid, har vi spalt 6 dyster og her var 20 sti. Og med en UF i ørenplass, har vi spalt 8 dyster og her var 15 sti. Således dette en dyster som har stor antydning for heimalige UF, tar skulle altså vinna om tar skulle gjøre seg våner om at henga ui Fleyr i 8 og samstånds øysene letja seg kvarter til tettnuna at tria plåse støvende i Meistaradeildini nemlig hån at Fleyr nummer 8 ved 20 stion, UF nummer 2 ved 15 stion, tettna nummer 3 ved 12 stion, Etsui av 4 plåse ved 20 stion, og så Mjølner av 5 plåse tar var framvis sitt første sti til Gauar. Og til som sagt en dyster av mån i øysene, Fleyr har spalt en dyst færre enn UF. Line har her til i spalt tverrferier sønne midtelen. Fleyr har vunnet båardistene som Line har spalt. Båardistene enda 3-8 til Fleyr. Så selv om utslitene kanskje sier fra en grøyen favorittlagklote til Gessner og Fleyr, men så har Disney vært tatter og settene har vært avgjørt kanskje bare vi 2 mot stion og Fleyr før dem. Så her avgjørt lagt opp til et spennende 8-brak av Kambsdali. Spelaren som manna Line og kvöld. Tja Fleyr kommer vi lägga 4. Nummer 12, 8 Johan Petersen. Nummer 6, Bergur Rask Olsen. Nummer 8, David Hense. Nummer 5, Fraue Berensen. Nummer 8, Høgne Viderø. Nummer 13, Jon Finnur Hansen. Nummer 6, Nils Niklasen. Nummer 12, Rasmus Potts. Og nummer 9, Rauve Hense. Nummer 11, Sone Jol Petersen. Og nummer 18, One Jakobsen. Og så har vi 2 libero-løykere. Nummer 15, som av Vetlenon, han heter Jens Ere Bolstad Morsensen. Og så nummer 2, Øysne Hjalmar Johansen. Vi. Tja, UF som så langt nå fikk sitt første sti. Her det løykere nummer 4, Aslakur Holm, nummer 6, Barsal Eliasen, nummer 5, Boban Iljic, nummer 8, Gjørstor Sjølstein, nummer 2, Ingolfur Eionsson Olsen, nummer 13, Egon Eli Fakraklet, nummer 6, Marsten Nøen, nummer 11, Teitur Eliasen, og nummer 12, Trøndur Høgnason Hansen. Det som ganske er kjølsamt vi UF-linon til at for kveld spela 8 libero. Her ingen libero at det seg noen tja UF. Heimalige Toronto helt fram til nå point undan til Stabberjan at få en kvinne inn alie, Anna Larsen, som UF-are, men hun skal altså ha et løykerløyve til mannsstolten av øysene, så hun slipper altså ikke at hjelpe monnum her i kveld. Så tar spela altså 8 libero UF. Men her til ser det ikke helt så gærlig ut, selv om blokkeren førte bolten ut, så står han altså 2-8 til Fleyr her i første settet. Jag fixt loppa här. Nils Niklasen som lumpar UF-vägarna center. 3-8 till Fleyr. Till Sone Jol Petersen som håller fram att serva. Servan kommer här. Hon och lång. Så tar vi röst till UF. 2-3. Och Boban Iljic klarar att serva för heimalige. Og nå tar man vente så løkker noen i førskommanns Flogbóltur utan Iva. Det en trygg serva som kommer fra honom. Barsdal hever. Og et funnet smash her fra Trønti Hansen som gjør fullfringen et stig av 3-3. Han røysene først ned at Bjarka her. Fralukt smasha her. Røy Hense bultrar bolten i gulvet. Så 4-3 til Fleyr. Nå var det altså Nils Niklasen som fører serva for gestene.
Görstur Kjellstein, här kommer blockaren väl upp tja Fleyr. Få där sent han ut till Rasmus, men efter Barstal. Efter Rasmus Pats. Ikke større stroplager i UF-vergen av her som balt noen. Her kommer et funnet smash etter å fullføre i her. Så Görstur. At det helt kanskje han tog gå inn ned i her, men det var ikke så. Og smashet fra Roa Hense til Rikkar. Det gjør Fleyr et sted at rett, altså 5-3 til Fleyr her i første settet. Og til Nils Niklasen som holder fram at serva for Fleyr. Akkurat Ola han den servan, gjør altså UF et sted at rett, 4-5 nå. Og så får vi da Teidre Eliasen som fører at serva for UF. Servar vi venstre hånd, så kör vi det. Och då i Hense, där kör väl till honom, tar spelaren väl upp Fleyr. Så utlar lika väl nu då, så han som släpper att serva hesa för. Då i Hense klarar vi servne för Fleyr. Står han 6-4 till Justne. Fin serva, men Østne väl mottidje här till UF. Få har lagt han upp ut till ut av syna, men ja, da fetter UF-vägen och står han alltså 5-6. Trond Jansen vi ser. Nils får han ut här till Rasmus Pats. Rika väl tja Fleyr spela ut av kantarna. Ändå vinner serverna nu. 6-5 till Fleyr. Det var så Åpne Pedersen som fyrir at serva. Og her som i grøven inn i høtten her, til altså ikke at ønsker avskvarer her fitta folk som kommer til at det er noen til bare ikke noe ganger av dem. Særlig ikke så jeg løt når jeg serven her, så det skulle fettla ta konsentrasjon, det skulle løkerne slippe hosene seg. Smashe för längre från Berensen. Det gör UF ett steg att säga att 6-6 är stående nu. Görstur Kjellstein klarar att serva för UF. Kommer här en tryck serv mitt för här. Ja, här Kambsdali Eliasen skjuter och då Hense först stämmer allt av bollen. Så nu är åter jämnt 6-6. Framvis Görstur Kjellstein som servar för UF. Ja, Baltsen fettler till UF affär. Tar få alltså istället 8-6 till Heimalie nu. 8-6 och framvis Görstur Kjellstein som servar. Alltså för Varon och långt så någon säger vann så det gör alltså Fleyr steg nu är 8-8. Och till Rasmus Pats som är i turn så Fleyr nu är serva. Görstur tycker emot det så UF. Så point det vill till Ingol Wallsen väl smashar så honom pura enkelt så fullföring och nästa för. 8 till UF. Och Ingvar släpper ösni att serva. Då i Hense här checkade akkurat inte så någon han har haft gåvar under kväll till smashon men hesa för det som heter som tar emot det. 28 till UF. Framvis Ingvar Wallsen som servar för Heimalie. Man kan här Görstur Kjellstein som ska upp att smasha men tar in nätet och tar alltså stil till Fleyr. Nutcho. Till Fro Berensen som har tagit nu till Fleyr att serva.
Barsta lägger upp till Boban. Väl motigt här. Kan här så lumpar han Luka på vaniljekär. Atla Lutst att Atla säger att lopp i romater, men han sa väl att bollen var ute. Barsta Eliasen vid serve för OIF. Här får där Björgon och Roy Hense. Vi sätter upp här. Ut av syna till Inkov. Jag ska det var släckning över att det var tröntor, men i alla fall så var det stige till OIF. 12-0 till OIF i det första setet. Jag gör en god stima i lötene fullfringar. Roy Hense. Och här så det inte bättre ut honom, men väl mot till Ingolve Görstor. Så att Rowe. Och här så för blockaren inte färdrar ju någon han snittar Luka och i fingrarna här så Trente, men tar vi stil till Fleyr. 12. Så jag långt här att det är lagt upp till en också jaunandist till det är mer 2 stiga moni här i första sättet helt och jag får monen på nu. Här kicksar mottagaren Tja Trönte och en fin serva här från Sona Joel Petersen. Stig till Fleyr, så nu är 11-12. Att stig att säga så att det finns löslarna efter Tja Fullfringon. Boban. Och flott smash som blockar den inte för hemma allt där. Rowe och Adne Johan som var blotch någon här stig till OIF. Nu efter Boban Illich klarar vi serve för Heimalias då han 13-11 här i första setet. Och fixt här från Nils, men tar hött och var och kviker att lofta här sån. Rowe så smash och längt. Boban Illich hälde fram vid servene för OIF stod han 14-11 så tar här att ändå vunnit serier så just i slashlarna. Så nu en trick och rolig server från Boban efter. Rowe hälde fram att smasha ut av kanten någon här, men tar av så jutla och finns tämar allt nog glömta att OIF är igen. Att det är väl så att han point ner ut tamt golv här. Står han 12-14 nu 2 stiga månader. Här i första setet och till Nils Niklasen som har turn att serva Tja Fleyr. Affär om point i rummater och det är och agera till Rasmus Paul så till akkurat det som man gör det till att smasha en point ner så tömt golv här. 8 stiga månader nu 13-14. Tar kunde få OIF efter nu vi serven i här Nils Niklasen. Görstor Kjellstein så bolletrar till och blockaren för ja han är ständer där men tar få alltså inte just använda korbolten ut. Stig till OIF 15-13. Alltså, ja här fick kanske ordentligt hemma allt, Tröntor. Så nu är 14-15, 8 steg Moni efter till och tatt första set vidare vittne till här. Då i Hensi och i hörna servar Tja Fleyr. Så han alltså 14-15. Så även kommer här. Kommer väl upp han tycker möte ut till Görst här. Och sitter väl att det smashar här till Görst Sölstein. Så 16-14. Tröntor Hansen servar för OIF. Allt och längt och här var Angen Ivi i Fleirlevene av som var ute. 15-16. Det var Adne Johan Petersen som nu får att serva. Ja, och snö och längt till Fleyr jag visst ner server till någon server som färra och längt till lötne. Nu är 16-15 till OIF. Görstor Kjellstein klarar att serva här. Rowe det kommer ut till Nils. Så är det Rasmus Potts. Han är ösne häpne vissar. Boltrar han i golvet här.
16-16. Og Samuel Rasmus efter at serva nu. Til Boban. Han dår at smasha Boban Iljic. Finner ta toma plass av gulvet någon här och sätter bollen ner i gulvet till 18-16. Ingolfur Olsen vi server här för UF. Den här tycker möte till Sona. Och här är en misskilning här, men det tar få akkurat bildbok till stövn i UF. Och väl tycker möte här tja Ingolfur, men tar vi alltså ett steg till Fleyr. Vad står Fro Berensen som smashar i hessa affär eller kvart av här. Haltet av Froe. Står han Achan, Seichan Achan. Fleyr och i serven här Fro Berensen vi server. Onker point even det någon välplacerad servan här på hoppan loppar alla Fleyr-vägarna på block och allt möjligt här. Nuichan Seichan. Det var Barcelona Eliasen som för att serva nu. Vi vill teacha timeout Arden. Står han alltså Nuichan Seichan till UF. En fin början tar av Finchi här i första sättet. Här var jag haft munnen till mesta av sättet någon. Det var ganska skönt i början att Fleyr var 8. Jag vet inte om det var 3-8 eller också. Men så har UF alltså teacha iver och har haft den här munnen i goda löter av första sättet. Det är alltså en dyster i mitten nummer 8 och 2 i Meistaradeildini. Fleyr i lötene av 8 vid 20 stion. Medan UF är öronplatser vid 15 stion. Men här är det en tallmånaren att UF har alltså spalt inte fler än Fleyr. Så tar skulle alltså ha en seger i det. Vi står ordentligt skulle hänga i Fleyr av första platsen. Och här är det en annars höjsning 3 stig ner till tätterna att 3 platser har haft 12 stig. Så det är avgörande för UF. Mot till torra placering och då skulle fylla vi Fleyr och ösnen lägger sig kvarter till tätterna. Så klart att så vi efter spel här Barcelona Eliasen vi server för UF. Här ständer blockaren rätt på Niklas och Sone. Och Nils Södran och Sjökan. Och här är efter serva till Fleyr som har i bulten nu. Achan Nuichan i stövan. Ja, väl sammanspalt här till Barcelona och Teite Eliasen. Det är det som är att man häver en garvajan hävare som Barcelona alene som fullfringar ju häva. Han är vid vinen kvar, han dog hemma. Han finner vilagarna utroligt väl. Då väl att byta bollen här. Tarjekar Röjsni hinner med nätet. Roy Hense, ta kör väl till honom i löton. Han är väl smashar nekva bollar i golvet i kväll. Står han Nuichan 20. Fleyr, alltså här Nils Niklasen. Fin serva, men helt en stroblagar till Boban att få färdtröjande. Tröntor Hansen som bollar han i golvet här. 21 Nuichan. Så är 4 steg upp till första set till UF. Och hela lyckan ner till här att det var en serva som lumpar i Fleyr allt som det var. 22 Nuichan. Trutja bollar alltså så har UF vunnit första set. Rasmus Spots han färger central längta som ballen för dom och tar vi alltså ett steg till UF i stegen. Så är timeout här. 2 bollar alltså har UF trutja sig första set. Stövan är alltså 23 Nuichan här i första setet. Det har vi teacher timeout här. Så att bunkern cha Fleyr är näka väl bättre mannaver än han cha UF för trutjelagar Eika cha UF men Fleyr har en 5-6 spelare till livers.
Och det är ju inte ser mest ikväll att UF spelar 8 Libero. Det runt och helt fram till ja, på inte Arne Stabrian. Jag vet inte det var en 24 minuter Arne Stabrian tar vart upp hotell att en kvinna som heter Anna Larsen skulle för att spela vid cha fullfringon men ta slapp hon så inte lukka väl till så att en kvinna kunde för spalt vi om hon hejer lukar löv till mans Flogbólt men ta hever Anna inte. Så tar må klara sig 8 fullfringar. Stavan 23-20 nu. Nu skulle fullfringar alltså hålla hötte kallt till 2 bollar så hade vunnit första set men Fleyr narskast i höjlund 23-20. Rowie Hense klarar reserva. Väl placera Thijs Eliasen stille och rollet i rum här. Rasmus Potts och fräck lopp från hans hand här. Görstor Barkasle i rum. Så lada väl tja från Berensen men blockaren stod ösne väl till röjar här tja UF. Så setboltur till fullföringar. Setboltur 4-20-20. Tröntur Högnason Hansen släpper att serva. Rowie Hense. Och här var ett bolter av en smash från Ingolvi Olsen och Tatsuchar alltså UF första set. Står han alltså 8-0 i seton. Första set ända alltså 25-20 till UF. Kommer alltså en liten stäcker i spelen nu tar i mitten settene. Här Line Luka får några minuter att göra status. Hur ser man nökter? Vad ska brötas? Det är alltså talan om en 8-dyst i Meistaradeildini till monnum. Fleyr som är 8-li. Vi kör alltså UF och som vi akkurat har sagt 8-0 till UF i seton nu. Näka och folk som møtt upp i höllen i her. Klarar ikke ordentlig å tälja det. Vi ville mest kanskje 3-2 folk og kjøret av Asgaron. Men det høres kanskje ikke vel etter. Det blir en øyelig tøgn særlig at servene skulle komme. Linjer var spalt 2 dyster synamittlen 4 i år till så att Fleyr 8 lie alltså har vunnit båda dysterna men Bayer och ända 3-8 till Fleyr och självt om det är urslit kanske eller det är urslit kanske Joe Abending om att Fleyr skulle vara en grej favoriter så det var jämnt till att bli rättligt tatt och tar man bara dyst någon till så att Fleyr har halva UF och annan kan haft. Och det är absolut avgörande för fullfringar att få stig i kväll. Tar skulle Jean Dröna hänga i Fleyr som är 8-li. Här är 5 stig av monnum, 20 stig över Fleyr av första platsen och UF och öronplats är 15. Och så är det ju östen till att Fleyr har spalt endast färre än UF. Men här till så är det alltså lovande ut till fullfringon. Vunn och första set 25-20 och det Joe kanske ösnen fina färdan är och hur första set värd det var hampeliga takt men UF var om man att ha mesta av tojene onkel till 2 men onkel till 3 måste och så kom Fleyr lucka upp och Kella och bara jämnt vi först men så drog UF från efter så 8-0 i seton och här försökte vara klart till nästa set. Det ser det ut till att vara nu kvar i löten. Det är alltså UF som börjar vid serven här i Örnsätten. Kambsdali Eliasen. En av rundaste lökaren i mansflogbólt i Fleyr som är klar. Fleyr lökaren skulle ösluka komma på plats vid Libero John Hera Mortensen. Så är klart. Ja, tar Iva visst om han var inne eller ute. Det var
långt nu att lite givamal här och i öron sätte. Fleyr vant dessa sti för andra bulten men domaren säger att han var ute. Ja, sti över givet UF. Så alltså 8-0 till UF nu. Och Kambsdali lesen efter vi server. Ja, här en misskilling här tja Tidy Lesen och Trøndi Hansen tja UF och det ger alltså Fleyr ett sti. Så nu är 8-8. Nu Niklasen för att serva för Fleyr. Kambsdali ut här till Bobban och fina blocker här till Roa Hense och Atna Johan Pettersen som kommer väl upp och beina bulten i rummater. Så nu är 2-8 till Fleyr. Och framme är Niklasen som servar. Får han ut till Trønd här. Ja, tar helt jag hade gjort det i hoa fira ett sti här men bulten är nog väg utanför det. Tar vi åt för en sti till Fleyr. 3-8. Det fix tja Tidy Eliasen sa ut till att alla säger smasha vi fotlare med men lägger lucka. Vippa så bulten bara att rum i tömt golv här. 2-3 på Vaniljic vi servo här. Och Roy Hense som vi då har sett så ofta förra kväll. Han körer det här vi smashar någon så här. 4-2. Nu släpper han lösningen serva. Inte av störst och Flogbóltsmonnum men öjlig springkraft han över. Han kommer väl upp fra. Kommer något östen med en sån hoppserv som ja. Att skjuta han blev väl Jonon. Görstor finner ett tömt plats här men här östen från Berensen klarar. Så skulle ha hemma alltså som bulten här och IF ta få där. Ja, så här fjärde släget här kunde alltså inte lätta sig göra. Stig till Fleyr så är 5-2 till gästerna. Fleyr som alltså finner en fina början här i öronsättet. 3 steg av månen nu, 5-2 och framvis Roa Hense som servar. Ja, tar skita, tar komma harst och väl i rum till honom. Från Berensen, ja, och blockar en för bulten i rum och men han för ut så tar vi extra stig till Fleyr hesa för 6-2. Fleyr alltså ju hållt vi att skapa sig en också trycka lossle. Till Trønd här och här kommer Flowy upp i en block men bulten för längt och dom här 3-6. Väl placerade här Rasmus Pals bollar bulten i golvet. Så är Shay 3 till Fleyr. Shay 3 och Atna Johan Pettersen som för serva för Fleyr. Kom så kostat. Ja, Trøndi Hansen som räkar nete och inte man blev förvirrad över här. Hörde jag Kambsdali bän slå längt men det är han ganska körligt atlas här och tar man så för att det var smitt och i avgörande lötna men så kan det bli inte förvirrande. Görstor Kjellsten bultar bulten i golvet men han fyrer dom. Han är ute. Så står han nu 23 till Fleyr. 60 Amone, alltså en fraluk början som Fleyr har befinnt och det här sättet till 8-0 till UF i 17. Men står han nu alltså 23 till Fleyr har finnit en fraluk början nu.
Det här snurrar sig om tja UF nu i lötene. Det har ju tar standa och diskutera här nere till vi att skulle finna att jag spelar framåt som tar hött med i ändan av 17 eller av 4 sättet. Det är ganska slitna synder ut nu av Fleyr här i början av örnsättet. Gynner väl tja just nu. 60 av månen, 93. Att ni har Petersen som absolut det ska upp i någon få in någon servon till resten en parstrauter. Att brukar jag orska på att jag emot UF. Här kommer så en sån där blader av slanon. Här tror plats till att Barsta kan häva väl. Här kommer ankor och närnet någon så att tar vi stil till UF. 4-0. 4-0 och Central Hansen till Röja vid servo. Frauer kommer sen att out han att Robert han ska smasha och gör så Charleston kommer väl upp och jag kan någon här. Blocken för inte billbook vi att tas läge här. 5-0. Pura cool tja Rasmus här. Finner ett vui uppe plats av golvnån. Nu är 25 till Fleyr. Ja, en höllkicksare från Barsalesen som atleja lumpade vid någon loppet först rum. Men ja, tar en fosare. Alldeles han har tagit sig att la det här som 11-5. Jag röcker tajt och inte efter som bult någon. Ta kvar väl till Fleyr i lötna. 12-5 nu. Så efter time out här. Kom veta om vi höra kvart vi sagt nu i UF-lövna. Tar jag alltså 18-4-12-5 nu. Ligger bara slå lägg. Gör det via styr bara. Don't get too nervous. Calm down. We are in just down phase. Det är ganska det mesta vi motivationen som tar oss om nu i UF-leven i lötna. Det är vi att få att här rätta spelet framåt där. Ja, här börjar det så vi en hjälpande hand. Rasmus som kicksar här så serverna. Det här ger alltså UF ett steg och färdar upp på 6-12. Och till önskan om att de skulle finna ta bättre spelare framåt om de skulle få fler efter här i örnsättet. Så nu väl spalt här till Sona, loppar och lumpar. UF-vägarna 13-6. Så tjejstig Amone här. Det är sånt UF som är framför i 16, så 8-0. Från Berensen. Vi ser ju. Nej, det är konkurrens väl vi ser ju någon akkurat nu, tror Fleyr. Så de Ingolf kan göra flera. Så UF. Ja, han kommer så i rum. Upp till Kvann, Örstor. Rauer kommer flickvande här och tar kicksar mottagna till Tröntet. Det ger alltså Fleyr ett steg här. 14-tjej. Nej, en affär så kör vi Barsalesen som alltså kicksar. Vi är ner i loppen någon som han helst atlas har gjort ett tillsvarande point och Janne tar det helt inte. Det är ganska nära att vi till någon som UF gör nu som är så smart men oh nej you are. Ja, så där serverna till Fleyr. Det var inte ska se om det här. Det här så helt inte sjukt ut i lötna.
8-15. Till framme i Tjejsti av Monen. Nu är det bara Eliasen som ska röna att göra ett tal. Och så har gått servihall. Hej, George Stora Mon för UIF. Tror inte ni om det. Annars fixt spalt i rum så där man. Roy Hense helt fram i samma stöle. Finner väl till tom och till hålen i UIF-vägarna. 16-8. Ja, så det är 16-8 till Fleyr i lötene. Ut till Roa här. Blockaren ständer väl till UIF så får Barsal in att heva ut till Trönt. Jag tror att de går bort någon vill hängande i luften i lunchen. Trönt och efter. Här kommer blockaren väl upp Rasmus Potts och fär pointbolten i Bromaster. Väl spalt här till Fleyr så är 16-8. UIF framrunna utskiftning här. Jag kan Eli Fakraklet kommer in för att tajt Eliasen. Nils Niklasen vi servo för Fleyr långt så som han får bollen tvärsrum. Tager han. Bäj väl och vilja och till bapan här. Smashen där Charlie och Hense. Jag vet inte mer han ser smashen John. Jag vet inte mer ska se om det. Det sitter väl John och blockaren för så bildbukt vittan så får föringon. Touches the Amon nu 18-8 till Fleyr. Samförande Lashla Chataimon här i Örnsette. Och till ytterligare servenar har varit så samförande Chataimon. Här så fick Nils fick så återbollen i rum. Men det är ju sådana detaljer som är så här som är så tjacka nu. Rasmus som loppar han på vägarna och så är det några otroliga go smash ösn ner ut av vänsterkanten så det har hänt så det sitter ösn rättliga väl. Och UIF skiftar ut av Örnsenne. Aslaker Holm kommer in för Ingolf Olsen. Kanske friskar krafter kunde göra mån av UIF-linjen. Här skulle för en också hända om tar skulle göra sig nära vänner om att få det här nästa sättet. Om vi känner så här var det servervittlarna till Fleyr här. Nu har ju Nils annars haft tvär finnar serveraren men så jag vet efter hur vi kanske en 6 eller 7 av som stigen till UIF kommer på file-server till Fleyr. Men det som inte rycker i serven någon, det rycker i allopspel någon här. Rasmus efter vi någon får någon loppe. 20 till Fleyr. 5 bollar att rätt så har vi öppnat sig heter här annars sättet. Roy Hense. Han ska smasha lika väl som han servar lika väl som han smashar. Fräckt här. Jag kan Eli Fakraklet kommer in och bollar bollen i golvet som nära till första. Han är till längs han kommer av vattlen. Han får in början till honom. Touches det Amon nu. Så vi efter skifta ut. Asla går ut efter och Ingolf in i hans resta. Och alltså jag kan Eli Fakraklet klarar att serva. 22. Frøe smashar och tar sida väl. Ein 20 touch nu 11 bollar 11 stiga måne 4 bollar upp. Så över Fleyr jauna ut i 17. Ja, blockaren ständer ösne väl så det här. Och Ingolf mäknar inte att loppa vid syna eller slå vid syna blocken. 22 touch. Och nu han Petersen vi servo för Fleyr. Stalt för här till Trönt. Han rycker inte vid serven vid smashen till honom. 23 touch. 2 bollar att rätt så är Fleyr kom i Amal här i Örnsette.
Det är ganska bara en spårning om man får ett avgrött till att här är en så samförande moner i lötning att det är nog kanske niv om att Fleyr för att vinna detta sättet. Här är det så en serve till Atter som ger UFSD 11-23. Nu tröntor vi serve här. Ja. Joey Hense som alltså smashar UF i sänk och lötne. Så vi sett boltar till Fleyr. Att det var så inte hans affär. Efter en filserva. Men tar här var 12 efter den till 12-24. Ja, och här var det avgjort. Fleyr alltså stort och grönt smyr UF av här i Öronsette 25-12. Så här var lite liv om kvar var Fleyr jag hade sett det. Skalt om Fleyr alltså hej otäljande servevittler. Det var ju nu finka fullfringar 12 stig i Öronsette ganska 8-9 och mycket touch out där man var ju på servefiler. Tja Fleyr. Nu kommer så att en liten stäcker här vid bara efter vi 3 set och kvar löte. Står han alltså 8-8 i setten. Och här alltså Fleyr samförande i Öronsette. Här skulle fullfringar ta annars inom bak om tar skulle komma att i 3 set. Men det blir ju efter vid 0-0 och tar vi man har lyckla löte. Ja, så för att vara klart till 3 set det är utstående mellan UF och Fleyr. Står han alltså 8-8 i setten. UF vann till första setet. Det var månader jaunare än det så var i Öronsette här Fleyr vann samförande. Det sätter vi akkurat att säga. Här ända i 25-12. Så spårningen om UF är inte röst nu. I Fleyr levande hur man helt säkert är rättliga välnökter vi heter här just färna sättet och till vad det här spelet har för att vilja hålla fram. Kanske vi nu kunna bätringen av serverparten. Här var rätt några filserver. Och UF-levande hevde var very neck var jag snir. Nej, och vill någon tar att ta som och bättre mottagare då skulle jag ha. Här då skulle som kunde få skipa all uppspel som det bättre jag säger. Ta lätt ut för en väl 4. Görs Charlstein vi smashar som John här tror Fleyr i kört här för till möte 8-0 till UF. Och väl kämpa upp efter John Fleyr här. Boban. Och är möte vi önar i hand Rasmus Palt så efter Boban.
Och här så för Anchen slinker i valsen och han bollutrar bollen i golvet. Bara framan för Liberon och Fleyr. 2-0. Det är Kambsdali Eliasen som servar till UF. Så Roe Hense, han har haft goda röntor för kväll. Och tar hänga ut honom så här kan nu Fleyr så att han UF klarar varvet här momentum i här. Tar Gerard 3-0. Lägga fyra som vi bolter och bräker och 3 sätt UF och till akkurat det som tar hava sikta efter till han det var stå 3-0. Och fixt här Charles Niklasen men här är ösnä värche eja och UF lov när jag tar emot det. Roe. Så rycker det efter Charnon blockaren för inte tämar allt av bollen någon här. Och så är Fleyr ösnä vi efter 8 tror jag. Sonjul Pedersen vi server här för Fleyr. Det är väl med till Chatrante. Här en det är några misskilling mellan Sona och Froa som bär ända golven efter som bollen. 4-1 till UF för 3 sättet. Boban Ilic. Det är tryck och servnar som kommer från honom i det. Här är Anchen slinker i valsen. Han riskerar helt inte. Han spelar där tryckt i brom. Timingen som kicksar oss inte här till Trönte. Räcker shortla bollen rätt. Det var lågt. Det ger Fleyr sti. 2-4. Nils Niklasen, vi ser för Fleyr. Point och i nätet. Stora månader är servvillarna som tar short love finns bildbokt vi Fleyr, men nu kör det sen väl cha fullfring och lötna. Jag kan eller fackla klätt vi ser nu. Kommer väl i rum. Roe. Helt inte ta bästa smash vi då ser från honom i kväll. 6-4 till UF. Och här är alltså laglutner på ett rum nu i 3 sättet. Till UF som sitter att i lötnen. Nu skulle ta allt framvisen här. Så kunde det ju skapa sig en lyckat trivalia lösla som Fleyr har ju i öronsättet. Men det är bara 4 steg mån igen. Så är 5 steg mån. Trönter. Norsaka inkolver. Ja, tar ju så det nökter fullförinkar. Det kan man inte säga i Fleyr levande. Jag tror vi ska få så nära så vi kan ska höra vad vi har sagt här. Jag kan läsa bara tempo upp där och vet du i vad du ska på tempo upp. Jag vet du försvinner på allt och ger och blockvägsballen. Vi är inte nu att jag kan köra för sig. Vi måste verkligen vara här på den platsen för vi är 100% klara. Startväg. Visst det inte ligger perfekt så lika. Röjne så och fighta länge duellerna igång. Hoppas att kvar lunch. Det är lite störska jag var tar dumma så. Vad var lunch då? Kom, koncentration. Oj! Ja, man vill ha att ha långt duellerna. Vi har sagt i Fleyr levande. Och moneren och det passar som man säger att moneren är större mon öron och 3 sättet att UF spalt jag hundan till i öronsättet men nu är det knappt jag kommer ordla 4. Så nu ska Fleyr alltså upp i tempo efter om tar skulle fylla vi här. Det är 5 steg av monne. Och ta köra rättliga väl så fullfring och lötne. Här är så en fosare chatamon. Det ger alltså Fleyr ett steg här. Tar Harmas sjående om att det här UF. Men så är Fleyr vi att de så om Roe kan serva väl i rum nu. Och längt ta helt nej han var innanför. Ja, vi var några smilt jag var utanför men ja men Tedger det ju till en fantastisk goa serve. Han får alltså steg för ena. 4 tjej. Och att så en go serva från Roa.
så han klar att smasha när tar vi på fråga. Ja, tar komma fyra så nu Fleyr. 5-6. Eta spekeliga en bita 4 och annan efter vi ser oj flashlene nu bara 2 steg amone 5-6. Så Jack det slunker till Roa. Nätet tycker emot i hans serverne. 8-5 till UF. Tröntor klarar vi serve för fullföringar. Han ligger utanför det. Här var det inte givet domaren nu. Åtta sex och så en hel fosar och en servo här från Åtna Johan Petersen eller Åtna Petersen hade där Ropan. Så 96 till UF. Det är med 8 så blir det så Joe för det där. Så vi skiftar. Hej, allt kontroll. Ja, ständer väl Boban i blocken hon här. Annars är det fint för upp här till Rasmus men 4 steg månader nu, 26 till UF. Görstor klarar vi servo. Han var väl utanför han tar servan. Så är steg månader här, tjej toucha. Så ständer blockeren ösen rätt till Fleyr och till akkurat så löst har vill jag ha det. Sonne som ja, nog en av de största monnum av att någon kommer väl fram och ständer rätt i blocken. Och så att det säger vi när jag vet inte om ska bli via Luisa hos nekvar vi har gjort där av Taimon till otroligt nekvar server som färda för shady här färda och längt eller raga nete. Så just det ammoniater 11-8 till UF. Tar vill jag vara vi att här var en UF-laggare av nät någon men får då så inte vi halt i. Så den utskifting av Fleyr linon från Berensen kommer ut in i hans sted det högne vidare. Halv 8 i løtene. Ingolver Olsen server. Jag har hört det inte i vad har alla som har en samtal om här som bollen var ute och ta vara nästan. 9-12. Ja, jag kan dela i fackaklöt. Skickar bollen akkurat här som man ska. Lycka väl till honom. 13-9. Ständ ganska skalt så väl till här tja Trent i lötna här nekvar smash någon chans som färra ut. Fleyr över alla för finche så är halkom bildbokt vi och flashlna det är så just det månader har ett så spärkligt en annan men tar mäktigt ordentligt komma halt upp. Och nästa vi och det är med andra orsaka av så har någon spelare som vi såg här på pan. Rasmus Lanasen vägleser av golvnon. Runde tagga emot men här var inte gera. Första touch.
Popan i servo. Allt spalt till Rasmus här och efter en feiler i ett mottök någon här. Jag vet inte om jag har inte trönt skyltna efter. Jag vet inte om det var hans här skylt, men kanske vara syntet skylvande. Ja, Backasläge för ut här och tar över UF och ett stegansrätt 15-11. Här för Barstal inte bildbukt vi Hansson smashen någon här från Rasmussen. Att det tror jag men det är Fleyr skott om ta gånger väl så de tar få inte ordentliga minka och monnum här. Alltså det blir vi över så jag tror 4 steg i monnum. Så de roar kan göra mon här vi serv någon. Spela väl och ge faktiskt nu. Ja. Så kan det att blåsa etablera vi en smash här från Rasmus och det är en sort bläst. Smash här Ganeli och storter efter han som balt någon. Så 2 steg monnum. 13-15. Ja, man kan. Han kommer halt och det av här görstor och alla så att ja, Ove var lättjan ganska innanför men han fer alltså längt och tar rösne Barstal som kanske heva i synter skaft till hans så att ända vi så spokstrom. 8 steg månader nu 14-15. Fleyr alltså där jag var så här lösslena som UF har byggt sig upp i början när jag sett någon och här kommer då så på jämnt 15-15. Och så är det här om där östmäkna att komma fram tar hava ja, tar tag timeout och jag far ner attla och vi var röna att bråta sig rytmerna som Fleyr kommer ut har hava ett sig in alla lösslena nu 15-15. Här är så jämnt som det kan vara 8-8-17. UF vann första setet. Det har vunnit 25-20. Det var ett hampliga jämnt sett här och UF legal hej i månen ta mesta av trynet. Det är inte sörst om detta sättet. Här månen la om den igen 2-3 i ta mesta av trynet. Och här då så drog fram mot ända någon och så i öronsättet ta halva i Fleyr och UF alltså det ända i 25-12. Och det var bara en spurningar till UF om att göra damage control ta och pinta så fram som de mäkna om urslitet. Ta kort i kjörda till dem till låtna. Och här i 3 sättet har UF haft månen ta mesta av tøyene. Talet och väl 4. Men det ser här alla skönaste låtna här. Här var Fleyr alltså äter sig in och alla slena. Och nu är alltså så pura jämnt som det kan vara. Jag står ett fralug smash här från honom. Bara vi ska ha 16. Så är 16. Linje håller fram att Filchas där. Jag vet inte om det var tillvitat eller inte, men smasher som blev ett lopp på dessa affär. Och fräckt och spalt här till Barstal, men tar få bildbukt vid detta. Fleyr. Så bekättar upp att det här görstor. Och här är det varje läser. 16-15. 16-16 orsakar jag. 8 steg av måne.
Tar han gå i Fleyr, da blir vi av til Line Filtjas nu. Seichan. Ja, nu börjar det enkelt. Det är skruva ner kvar jag för serverna ända den i nät någon ettla 8-4 och länkar till hotellande och ta emot farna fram i kväll. Nu alltså Achan Seichan till UF. Rasmus, en fin smash som görs och Charles för bildbukt vi. Poppan. Ja, här blir det stig till UF. Han kelar blocken av en och så är Rasmus och Stotter där röka bollen. Nychan och Achan. Är ju en avgörande fas här i 3-6. Lini här var vunnit kvar 7-6 av 4 i dysnon. Ja, så check allt som kunde gänga galet. Här check alla här till Fleyr. Så alltså 2 steg mot 20 Achan. Till nu UF kan dreja från att ha Kambsdali vid serven i här. Sen kommer vi nog från gå on serven nu så kan det göra öliga mån så där mån. Nej, tar vi så inte så affär. Rasmus kallar vi här så det tar kvar för fältrånen här. Kambsdali heter de långa bollen någon där kör vi så Nebremson och Bawon Levon. Alltså de har långa bollen så en avgörande boll mentalt kvar för stige här. Tar vi UF som färta. Har vi dömt fel i bra UF när Fleyr att tar vi dubbelslag. Nu är Hjalmar Johansen som kom in som liper till först för kväll. Det var så Johanna var till någon. Och 2 steg av Mone, 21 Nychan. Nu är en annan utskiftning här. One Jakobsen kommer in av Fleyr nu. Boban Iljic klarar vi serverne nu. För UF. Och Rowie Hense han slår till nu tar till stora törver av honom. Det är stor antydning för Berlin. Det är ett avgörande sätt att vinna här. Alltså ett tatt spel vid Sucha nu. 8 steg Mone. Och sen Fleyr gör ner långt på bollen som tränar för i orske ösnä. Här gör det så kött av och UF gör bultrarna i golvet 22-20. Det är så absolut inte vunnit än detta sättet till UF. Det är bara 2 steg Mone. Jag kan hela i fackra klätt vid serven i här. Rasmus. Jag tar få bildbok till bollen här. Kambsdali Vrom. Hjalmar tar emot det. Så där rör vi här. För här Görstor slag och så är efter blockaren till Fleyr kommer väl upp på plats här. Minkar efter om munnen 21-22. Det är en otroligt spännande ändring att se sättet. Det är inte att säga för att rymma vi sett någon här. Rowie Hense. Görstor blockaren kommer upp men för inte ordentligt bildbok vid att det blir 23-21.
Ja, så det timeout som vi teacher här. Kom vet om vi tar höra kvart fler vänner än här säger här. Det här vet jag så problem ja. Jag har så syster kanske då för sig. Annars är det väl också bara kört. Lätt ja. Lätt. Anna för gjort jag klass vet du. Pröva nu att lätta som lite. Okej, hej. Det är viktigt att hon där ute. För förbanna kött så kom längt in och så lätta slå över synen av blåst utanför. Ge dem chansen. Det betyder så att linjen blir aftonels. Blir att ju linjen. Läs, länk med och allt såna här fram som en slingsmatch. Okej? Stabilt tatt in i banan. Right? Yes. Tror 21 här i 3 sättet. Det är en avgörande löta. Här vi får finna ut för att vinna detta här 3 sättet i Dysnån. Gå serva här från Trente. Så då point i Rom att det är avgörande här. Att Barstal får smashande bulten i Rom. 24-21 så är setbolter här från OIF. Tröntor Hansen ska serva. Så snurrar som att hålla hötte kallt sån det här. Han ligger innanför i ötlen förhånd. Och fräckt här tror Fleyr. Här är det Louis i bulten än. Här kicksar vi timingene tror Nils och Ona av Fleyr-linon. Det här ger alltså OIF heter här 3 sätten. 25-21 ända där. Och så alltså 2-8 i setton. Så tar man välja sig att har finko alltså ändå rush ner efter att Fleyr halvaje och IFA och i öron sette så har vi där alltså rush efter fullföringar. Och nu alltså 2-8 setton. Vi får vara klar vid 4 settet. För jag löte. Det här blir spännande att se om Fleyr klarar att rösa sig här. Det var ett sätt som OIV gav OIF ett öjligt mentalt iveskott till att klara att rösa sig efter ett vanligt annat sätt. Så för att vara klart till 4 sektor. Det kan vara att avgörande sektor. Jag tror för om OIF klarar att halta törn och hålla fram i gången som tar av oss nu i 3 sektor. Står han alltså 2-8 i sektorn här och i 8 brädsson i mitten OIF och Fleyr. Och det är som Fleyr för nämnt en dyster i mitten nummer 8 och 2 i Meistaradeildini i monnum. Det är alltså Fleyr som är 8 li i lötene. Jag har spalt 8 dyster och han var 20 sti. Och i medan OIF av öronplås han var 15 sti för 8 dyster.
orsaka Fleyr har spalt 6-dystur, nu säger vi nog att de har spalt 8. Och jag tror för en avgörande för UIF att vinna och det om tar skulle hänga i Fleyr i 8-0. Och samtidigt så ösnar lägger check ner till Tettnarna som är 3 plats vid 12 stion. Så det är avgörande för placeringen av fullföringen. Fleyr missar inte 8-sessen vid en täpi här i kväll, men tar har varit sjåvande Atlan AHA i att vinna sig så nästa tid som i beröver görligt. Lägger 4 här vid en UIF-stige, 8-0 till Heimalie. Här i fjärran sättet och stående sätten som sagt 2-1 till UIF. En fel serve här från i Korata Ingolver som serverar. Ja, väl spalt här. Barstal som hävar upp till Jeganeli. Så 2-1. Barstal Eliasen servar för UIF. Hade uppe, kom! Ja, likevel 4 här. Högne vidare som kom in av Fleyr i Johanne. Så jag den nästa här. 3-2. Han är inte jävla kamp! Arbeid börjar väl i blocken, men så blev det kört fullt upp. Det ger alltså UIF ett steg här. 3-3 och på Vaniljic till röja vid serverna. Ja, serva. Att ha varit bara smashat till höger och vänster här. Nu får vi så ett uppbyggt och alla upp här vid Hev och Atlan. Ja, väl spalt här till Fleyr och det händer alltså en stig tar av er. Det är så här långt på bulten nu. Här bulten släpper färast ofta att gå fram. Är avgörande att vinna. Och sen för det mentala utskottet i all innan. Nu 4-3 till Fleyr här i fjärde sättet. One servar. Och servan utanför och tar vänner av två som Fleyr levan och Iva hever tåsa om. Och i stället någon i mitten sätten till vi filservonas till en ohonalig rikva av servon som färanten i nät eller för längt. Ja, nu räcker det helt så smash någon chatamon. Rasmus räcker point i nätet. 5-4. Jag kan eli faktiskt läst för att serva för Heimalie UIF. Sex 4. Här för smash i ösning och längt. Tja, Rasmus har sitt domaren i ötlen för ni alltid att Fleyr levande är man sin dronökter vi ta med tinchna för helt ganska vara innanför men servnar tja jag kan eller faktiskt här sitter väl i lötne. Ja. Så är målet så UIF har bitch upp här Tröntor. Bollutsar han nu kallar vi här. Nice last så läs som han smashar han ner. Och Nils alltså
Ongan chans att jag emot det här. Timeout här. 8-4 och det ser gott ut. Så UF i lötna. Satt väl här till Jörse Selstein. 5 steg av månen nu. 24. Och väl smasha högna vidare. Boltar han och ett tömt hål här av golven. 5-0. Det minner ikke om 3 set, dette her fjorda som vi spiller i løtene, 4 steg av måned, og jeg har haft en, altså, mer eller mindre trykket løslet til meste av togene her i fjorda settet. Da flytter gång, ja. Det er at jeg vattler ned og løtel, så må alt tvåtas för bor, men det var helt inte nog sönder heja alltså hon går möjliga att nå som bulten här. Och att nu. Nej. Tar sitta som anal och tar UF bunch nu. Så vet jag väl att det kan vara för lite så att tar bit med flytta sig det bulten chim sentande här. Så är bara 2 steg av månne till Fleyr som spelar i halt vid att äta sig in och UF flashlena nu. Tjej nutche. Och fräckt lopp här från Görste men tar tacka väl emot UF flöne. Så är då farnar längt fram vid att linon här. Touch och tjej. Ja, väl serva här till Trönte. Och tar över lösningen ett steg här till UF. 11 tjej. Touch tjej. Touch tjej, ja. Tröntor framvis klarar att serva här för UF. Tömt plats här, men han var utanför. Han var också klar att skälta om det skulle vara dömt emot Janeri. Han var pura viser och det var också rätt. 8-touch nu. Så är nutch. Så jauna ut här till Fleyr och har så varit tojande steg för att ha. Nu har det alltså kontakt. Touch. Här var späckliga så ätes in i sig löslarna som UF bygger upp. Det minner inte om 3 set. Touch. Och Barstal rönner tar där Bowley här vid en smashes som är högt ner efter. Michel här i UF linon. Ja, det var lagt helt av sånne som
kunde smäcka bollen tvärs om efter och här var Oskil och UF-löven akkurat här. Så är det Fleyr knappliga som har munnen. 11 toucher. Fokus, kom! Ja, Görs och Kjellstein, där kör väl till honom ut i kanten. Han bolletrar till och blockar en färre spelbukt vid slöjene. Så jämnt efter 11-11. Få där Tamalda som bäst nära högna i rum. Boban. Och så lumpa där och i färgerna, ja. Tröntor och Barstal som bara är färre efter samma bälte. Känn bara, kom här, kom! Så det är Fleyr som är i munnen. 12-11. Boban får det till Amalda som bäst nej. Det gör det inte. Jauna efter och Jeff. 12-12. Fjärra säger 12 runder nu. Alltså 12-12 och till så jämnt som det kan vara. Ingolvar klarar att serva för UF. Vi kör klart tajmar rätt så där mun här till Fleyr. Smash point i nätet. Touch över UF lashlana efter 13-12. En av de långa bulten och släppa livan också lunget. Här ändrar här. Tar ju Boban bultar han över dem. Och blockaren för inte bilbult veta. 14-12. Och UF har 8 efter här i fjärde setten. Stående setten alltså 2-8 till UF. Och blockaren tar haltan innanför det. 15-12. 15-12 till UF. Tar ju en god stigmakare nu. Till nu tar skulle så under röna halta till körande. Kan vara avgörande att ta emot att vinna sig en öliga losslig här. Tar häva munnen i sektorn. Så det kan göra ändå Fleyr om tar få byggt sig och en att trivaliga losslig upp här. 16-12. Ja, och här vill Fleyr alltså att ta timeout. Helst en runt och att bråta sig här UF-rytmerna. Så en god stig med tar ju UF-lötna. 4 stig av munne. Och detta kan alltså vara det sista och avgörande. Eller sista sättet. 2-8 sätten. Det är en sån halver uppsanger som kom i Fleyr levande nu.
Och till när vi timing till nu tar skulle slå till om ungefär byggsarna större losslo upp här så kvar det öliga tar först cha Fleyr den inte för att se månen nu. Och jag ska hålla till karantän och låta att säga så för att Lucas en signature till här. Här ett steg av någon på ban. Vi blockar någon här. Sejan 12. Här kom så en felserv, men här så fer må man se att Ingolver Heye hilde där körant och en hampliga löte which man klarar en 4-5 server här. 13 Sejan. Nils Niklasen för att ränna sig som servare till Fleyr. Boban Iljic Bolutrar han i golvet här. 18-13. Till en öjlig kanon. Man vill inte standa fyra till han kommer igång så läs. Till Rasmus han får inte smash från hans hand men blockaren är kom upp men blockaren ja falsen för så ut. Stig till Fleyr här och utskiftning Ösner och Hense kommer ut och in i hans rösta är det David Hense. Nu är det svärskilt om tar bara måste vara bortskär men tar här var så samma ett namn. Kämpont in att serva David. Jag skulle finna ut kvar ska göra kvärt här och jag står vid en backarsläge vid Richnon mot Netnon och Taver och Stortjanon. Så är det månen nu. 15-18. Fleyr har outjust inte släppt vånne om att vinna ett här fjärde sättet. En i outjurande fas här i Dystnon och i Sättnon och i Dystnon. Fina server här från David Hense. Och väl mot Tici här. Så var det kört kvart på Paniljic. Om han bara fejlmäter stövnar här till man glöjer eller kvart händer. Men Fleyr ett innanför löslarna här som UF annars sig ska vara så skärman. Så hennes lötna 16-18 nu. Det är alternativ torskning som gång 4 här. Det är golvet som helst inte ska vara bort. Det är nog Boban som länti här och gör det golvet vart. Kom vet om vi tar det kvart och skien i UF-lånen nu. Det är Keep and focus. He's serving long. It's going between bumping fingers. Either lower fingers or more back and back. And you don't have to be perfect reception. We are in good spiking mood. Keep it just middle of the field. Right? Just up. Yes, you don't have to push it. Ja, Fleyr är ju en hamplion stigman nu. Tar här 2 stig så är det uppe i Jonon efter 16-18 här i fjärde sättet. Stövande sätten alltså 2-8 till UF. Så det är nu Fleyr ska slå till. Och på Paniljic är störst spelande i lötne. Han slår boltarna rättliga väl. Ner i golvet här. Nu är chans 16. Och snö blockaren kör väl. Görs Charlstein ständer pura rätt. Så att det är 4 steg av måne och UF nu uppe i 20. Golfkors här till John Hera Polstad Morstensen. Och som han hever skratset så nek för att domaren nu inte tog med mer.
Här tar han nu lamporna som bulten här. Tar någon och inte. Sejan 20 här. Så skor det som för att serva här till One Jakobsen. Så att det är onökter ut ja. Fleyr bunchen stiger väntar så till Fleyr här. 18-20. Kom, 20 här i fjärde sättet. One Jakobsen efter till Röjar att serva för Fleyr. Det om jag kan nere i fagraklätt men smash över och längt. Så är bara ett steg Amoni efter Fleyr att läsa outjust inte vara läggas ner och boja efter att UFT kan dansera den här. 19-20. Och Michelin här men tar varvata ja någlunda tämar allt i UF så bitchar upp här Högne finne blocker så det men Rasmus och point i golvet och så är jämnt efter 20-20 Kom. Standa där åter och torska golvet vid skånen och jag flaggar ner. Och det är nog och som tar inte jag så eka gå att du för att jag brådar ut på några Fleyr det ska inte kunna säga. Och så tar jag då timeout ösnä. Hesa för sko kanske för vidare att se i Fleyr lövna. Så är blockar vi upp på det kan sätta blocken rätt så förbannat riktigt. Jag tar här nämligen slashrellen ekva säga till ju UF som teach time out och det kan ska ösna det vi att ta han blev alltså Fleyr lötna 2020. Och spurning ner om att timeout i ösna bara vär för att få en lutlandstäck. Fleyr alltså vid serven i här One Jakobsen som är rått serven och går och löter nu håller fram. Så Jarsson Kjellstein som bultar han i golvet här så är UF efter 21-20. Sonne och Bobban alltså inte för att få handa bollen upp efter 21-21. Ja, vi vurderar att bollen blir förut upp efter här. 22-21 till Fleyr alltså. Så nu ligger det knappt lea Fleyr vägen. Görstor. Och istället för att smasha så loppar han och täcker där mot. Ja, men så kvärt så dömer han hinvägen och lukar väl. Nu så tyska där han dömer 4, men han dömer till UF 22-22. Och inte om det var den blockaren som var när nät någon eller vad det var.
fina mottøker her, tja. Ja, det Barsal som hevar ytla her. Tre 22 till Fleyr som är månen nu här i fjärde sättet. Tar vinna detta sättet så ska vi alltså ut i femte och avgörande sättet. Spurning ner om UF klarar att komma tror jag efter nu tar här annars haft en losslo här ta mesta av fjärde sättet någon. Här är för nu så senast lätna och här vinner där köpa en setbalt Fleyr. Setbalter till Fleyr alltså 24-22. Klarar UF inte att stäcka oss ner så var det alltså femte och avgörande sättet som bojar. Nu skulle det lucka skifta ut först. Jag kan hela facka klätt kommer ut in i hans sted nummer 6 till Marsten Nån. Setball till Fleyr högna vidare. Så det han får det Tamaralda som bollen här högna efter. Så kan UF åter byta upp Görstor. Och här Gerard där Fleyr. Blockeren kommer upp och trycker Daimon. Och ett femte och avgörande sätt. Alltså 25-22 här i fjärde sättet. Fleyr som alltså omgående gav upp och kommer att roja efter här mot i ändan av fjärde sättet. Och mäknar så att vinna det. Så det var en femsättare. Det var akkurat så jämnt och spännande som vi hade vanta och kanske också våna. Lini här har alltså spalt sina mittlen 2-4 i år. Tar det ända 3-8 till Fleyr. Men det är inte så att det var halva UFA och när han hatt till att vara rättliga jämnt och i sett honom. Och det hävdar för så vitt ösne värre och i kväll. Det var lika att det här att det här ena sättet, det var i öronsättet att Fleyr, jag snart sagt boka i UFA och helt ända i 25-12. Men annars häver det var hampliga jämnt det mesta av tojen i här. Vi får vara klara vid femte sättet. De ska spela 15 boltar att rätt. Arn vill finna det och för det väger som vinner den här disten i mitten UF och Fleyr. Det är nu kvar jag låter vi vara klara vid femte sättet.
Så klart til 15 og avgjørende sette her i mittelen UF og Fleyr. Linja var vunnet hver sinne 2 sett. Da börjar vi at UF vann första set, så smurte Fleyr UF av i ørensettet, så fikk fullføringer enderøsjen i 3 settet, vunnet 25-20. Og her i 4 settet var lata lunge til UF, men ja, senast då 8 touchboltarna här ta fick Fleyr välja vinterseklene och tar vänta alltså gångtene ända vi har vinna 25-22. Så nu klart till 15 av avgörande sättet. Kvar ska strukas det vid sektionen här. Är det UF, är det Fleyr? Det får då så känna nu. Det blir alltid avgörs nu på 15 bollar. Första färd till UF. Ingolf Olsen til Røyar vi servo 4 UF. Så det var trygt og vel. Høgne videre vi smash som tar vel nei ut av etter. Han kunne kanskje være ferdig ut av som bøltren, men tar få spillbukt vi igjen UF. Og så er det jevnt 8-8. Nils Niklasen server 4 Fleyr. Og her var han utenfor. Her var det ikke Iva fullføringer, så 2-8. Liveren, enda han pjont loften hon her, at det gjør han. Tar vi UF som fær hantan bulten, 3-8. Var annars øyne at han langt bulten hon, men enda så pjont loften hon, under lampen i her, så det gjør altså UF bulten. Ja, akkurat man ombestemmer seg her, David Hense, skulle fær etter bulten hon, så han lever den. Og point i høtte her, og så Trønder Hansen som kicksar. Høgne videre til Røyar at serva 4 Fleyr. 2-3 støvan her i 5. settet. Boban Iljic og blokkeren er ikke for at stekke honom. 4-2. Boban Kjolver øyne til Røyar at serva. Trønder vi en smash og blokkeren er veileser her. 5-2 til UF. Boban heldur fram vi server noen. Om han kører vi samme støyle så blir det en trygg serv midt 4 av alt noen. Ja, han lykkes ikke lakri enn der omkring Gjera. Og til han gjør oss en troblager hinne med nete. 6-2. Så ser det da Roa Hensi innatter for David. Så er for flere vågna at Roa ikke kølner og nek, men han sitter på bunchen. Han er steg for nek for at de går og smash noen fra flere i kveld. Boban, vi en pura tryggare servo, og her så kör vi långt at Roa Hensi, han dora smasha. 3-6. Oj, det är fräckt. Jag kan hela i fagra klätt som loppar bulten i golvet här. Tjej, tror till UF.
4-6 støvan I løtene. Rasmus Potts til røyer ved servene for Fleyr. Så skulle det ettertorska gulv I affærene. Kant ut til Trønt av kanten hon her. Høgne. Barsdal hever kvann vi, ut til Jørst. Blokkeren stender vel, plasserer over til flere løtene, så det Trønter, atter om gode blokker, og her rykker mottøkeren til Barsdal ikke, for ikke temmer alt av bølten her, 5-6. Fleyr og gjennom hamplig stima I løtene, bare 2 stiger måned nå her, og I 5. og avgjørende sette ut distene mellom UF og Fleyr. Rasmus Potts skal serva en affær. Jag står och att klarar att kan ut ja där för han. Bollen där 8-4 tar Jørstø lappar han här. 6-6. Så tackar där timeout här i UF Leone. För vi om vi tar kategoria här nere. Framme? Framme? Ja. Ikke? Ja, så slå han på det. Jeg skal slå I efter. Don't spike in soon, it's take line or diagonal. Long diagonal, full ball, or line bit high. Right? Då han alltså 6-6 här I 5. settet mellan UF och Fleyr. Fleyr till röja vid serven här. Rasmus Potts hällde fram att serva för Fleyr. Och en höjlfosare av en serva. Och så 8-6. Ta med sig att Line skiftar soja. Spelar alltså bara upp I 15 här och I 5. settet. Så UF långt och kommer morgon halva vägen. Men det bara 2 steg månad här och inte Flogbóltur. Det köttar inte in att det tar Fleyr. Det bara en liten god stimme som ska till. Så kort hand den några file server tar man då så näck för av kväll. Och det 8-4 smash här till Jørstø Salstein. Tjej 8. Rød til røyer at serva. Så kom det bytja upp I råmaker. Nå tar vi det ganske skjølta lokal Rasmus. Vi smasher, her vi tar ikke møte. Jørstø lengt utanfor det. Alt og lengt. 8-8. Det var ikke jævnere enn hetta. Och så Fleyr efter framför 9-8. Och det ett mönster som ändrar sig för att det UF lägger bättre 4 och kommer fram om vinner stion och så efter Fleyr sparkliga bita för bita se in av löslarna. Och nu alltså bara 8 steg av monnum, men det alltså Fleyr som monnum nu. 9-8 I lötning här I 5. och avgörande sett I distans mellan UF och Fleyr.
Så klart att ta spel i uppåter här. 28 till Fleyr. Rowie Hense till röja vid serverna. Få in server lukka kela nete, men vi är färdig få bilbukt igen i första atla vid ötlom förrun. Sonne. Här är det till röja att ta emot i efter. Barsal bant i vrom. Så rum till högna. Han lappan för rum här. Görstor. Till Barsal. Och så kommer Boban. Här blir det till möte. Rasmus. Efter är blockaren till röja här. Och tar röka inte som bäst någon här. Görstor. Sölstein halvtid øyer sørste hånden av någon. Så att det är jämnt. Nutje. Line fylltjast her till Isla Sia kvar för att dreja långra straje här i femte sättet. Få en smash här från högna, men det är väl mot i Gene med en. Efter högna och här point av Trent Hansen och han färger sig ordentligt vars 4 här. Nutje till Fleyr. Så att det är jämnt. Nutje. Det var Ingol Rolsen som får serva nu för UF. Han skjuter för här, nej, till han inte. Att lägga han finger av en någon, det var inte. 11-20 i ötlom för Fleyr och månen efter. Boban. Och här. Han är alltså ett vapen tar tagga fram, tar anständer och tar rycker ofta. Boban Iljic. 11-11. Utanför det här, tar över Fleyr stig 12-11. Det är klassat döme om att kvart han einaste einbolteren teler här, alltså i Flogbóltsdystur till pura jämnt. Här efter så rätt jämnt 12-12. Så det är efter Boban Iljic så skulle de skifta ut Fleyr och Jakobsen kommer in. Det är 8 som kommer ut. Boban efter till röja vid serverne för UF 12-12. Blockaren kommer väl upp här, men Butchen för och där och tar vi 13-12 till Fleyr som får stiga här. Och Jakobsen till röja serva för Fleyr. Är då alltså i sista löt i Meistaradeildini någon här. Ta för svär jaunare 13-12 och i femte sättet. Görstor. Nils ut och syna hela Rasmus och så blockar en väl upp i här och efter jämnt 13-13. Och så läs ut av er nu en goda löte till svärmaren 8 steg måne och jag senast då många minuter många bollar 13-13. Rowe. Och här på bans ut till Görst han då väl smasha Jerry kan sända roligt dessa affär. Rum till Rowe han då ösna väl på inte blocken och bollen ut och så 14-13 set och matchbollar till Fleyr.
Det är det. Kom bara. Kom. Ja, självt om det bara är en bulter, det är ångan haft en avgörelsespurningar till bara 8 steg av monnum, men det är så att det är en sätt och matchbulter till Fleyr. Tar skifta ut. Så att Ivan Malvi domar på här om för det är som är att serva. Och en utskifting. Parker Raskolsen in för Nils Niklasen. Är alltså sett om matchballen. Och jag fannar av Ötlund Alveröjna. Görstor. Fådart Hemalda som ballen här. Det kan ända vi så. Nej, här tar halta Löjv och någon. Först ska det avgöra det. Så Görstor. Och här blir det avgörst. Blockaren kommer in och Fleyrdisten. Fleyr vinner alltså. Jag ser uppgörna. 15 och avgörande sättet ändar vi är Fleyr vinner 15-13 och så läser Östen vinner Disten 3-2. En gusare blir vi vittne till här i höllen av Kambsdali. Där börjar vi att UF vann första sättet så smurte Fleyr där och gör en sättet så fick där ändå rush UF Arner vunnit 3 set. Och så här mot ändan alltså Fleyr som drar fra och vann 4 och 5:e sättet. Dystren av Kambsdali alltså lever och här vinner Fleyr 3-2 och varvar således 8 sessen utan några slinker i valsen någon här. Det var inte det var så ändå jämnt men tar öka alltså om Lashlerna i 8 någon Fleyr vi är som sikker någon här. Och spurning ner så om till färre för UF nu. Var det alltså andra plats men standa just det av 15 stion. Och vi får alltså tacka för åkon här av Kambsdali. Dystren mellan Fleyr och UF är lever. Fleyr vann 3-2 och gör någon gusare som alltså, ja, och i urslit någon lyckat att ända vi gör någon 5-setare. Vi tackar för åkon, bei Olar Walles fotografer och Maria Stiskason Nesa. Tack för ikväll.